Vi fick ett litet information-papper där. Så. Ja. Ja. Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Vi är helt okej. Är det femte är det? Femte, jag satt och räknade idag. Du gjorde det. Ja, femte avsnittet. Och ja, vad ska man säga nu då? Det har snöat. Ja, all life. Alltså, Ja. nu är det ju så att det är snart jul. Och ni har ju sett på vår bild att vi har börjat med lite juledition. Ja, alltså jag längtar så mycket. Alltså, när det snöade så jag blev väck på morgonen så bara, alltså, man bara, det snöar ut. Så jag bara, ja, nice. Det först tänkte jag liksom att det är de skojar. Ja. Men så bara när jag rullade upp så bara, ja! Alltså, man blir så glad. Så lycklig litet barn. Eller hur? Det är, alltså jag älskar snö och just nu är det så här, det har verkligen legat runt nollan här liksom. Och därför ser man så här bara, men kan det inte komma då? Eller hur? Ja, Det är inte lönt om det är kallt om det inte är snö. Nej, eller hur? Och dock nu så smälter det ju bort samma Ja, dag. jo. Men morgonen var fantastisk. Det var fantastiskt, eller hur? Ja. Och sen så är det ju, så, jag har nog aldrig längtat så mycket, eller det säger jag varje år i november, så jag bara, alltså jag har aldrig längtat så mycket jul som jag har nu. Jag vill bara att det ska bli december, alltså kan vi bara hoppa över november så onödig månad. Ja, och sen är det ju också någonting mer som hände igår som jag blev väldigt irriterad över i alla fall. Ja, det är ju jo, det är ju tur det snöar i alla fall så händer någonting bara. Ja, jo. Det är ju att Trump vann. Ja. Men det är ju roligt för att man kan ju tänka så här USA, men det är världens bästa land. Det tänker ju många bara, jag vill flytta till Ja, men USA. alltså det är ju så här möjligheternas land. Eller hur? Och så bara ser man det här att liksom, ja men ungefär alla är sexister och alla är rasister. För vem fan röstar annars på Trump? Nej, alltså jag tänkte, för grejen var, jag var faktiskt nervös innan liksom så här några dagar. Alltså det var ändå att jag tänkte på det liksom så här bara, shit, alltså undrar vad som händer om han vinner liksom. Och det verkar ju gå bra för han. Alltså trots att, alltså med på media ser han ju typ Facebook. Allting handlar om Trump nu. Eller hur? Men, och det gjorde det typ innan också. Men alltså jag tror att så här, hade världen röstat så hade det ju inte blivit så. Nej. För att man ser ju, för att Facebook är för hela världen liksom, så det är inte bara från USA. Och då ser man ju liksom att han är ju verkligen inte omtyckt. Det är han verkligen inte. Jag pratade med en från USA och så sa jag det liksom bara, ja men tyckte du att det var liksom ett bra val? Han bara, ja alla i USA tycker att det är bra. Och jag bara, ja men kolla lite runt om i världen. Han bara, oj jag trodde inte att sådana, alltså det fanns folk som hatar dem. Man bara, men se lite. Vad har du inte? Facebook men eller Instagram, Snapchat, allting. Alltså det var till och med en sån här, alltså Americans React på Snapchat. Eller hur? Typ såhär. Och jag bara, ja okej. Men alltså jag tyckte faktiskt det skulle vara typ världen har reagerat på det för att, alltså jag var liksom nervös innan för att han skulle vinna. Alltså jag är inte rädd för att det ska bli någon så, jag är inte rädd för att det ska hända någonting här. Men jag bara tänker på allting runt om. Hur kommer ekonomin se ut och sådana grejer. Och man såg att börsen alltså sjönk ju direkt, alltså när han vann. Men sen så dagen innan så jag bara, nej Hillary kommer vinna. Alltså varför oroar jag mig? Folk är inte så korkade. Ja, det går inte. Jag tyckte det var så skrattretande och så bara när jag vaknade på morgonen så bara, vad är det här? Ja, men jag blev så rädd för alla skrev till mig. För hon ledde ju också när man gick och la sig på kvällen. Ja. Men nej. Nej, sen vände det. Alltså, och det grejen var att hon hade ju tydligen fått flest röster. Ja, det var systemet. Men det är ju liksom, i de här elections hade hon ju liksom vunnit i färre än vad han gjort. Och jag fattar inte det. Nej, så jag var riktigt irriterad igår och pappa, men du behöver inte vara så irriterad. Jo, fast det måste jag. För att saken är det här, han är världens mäktigaste man. Visar han då hur vi ska behandla kvinnor, bara grab the by the pussy som han har sagt liksom. Ja, alltså Okej, då visar vi att varsågoda killar, att bara det är liksom gör det. okej. Ja, eller hur? Jag blev så sur så jag nästan satt och grät. Jag blev så men han har ju redan nu bestämt sig för att stryka liksom det här, allting med FN som har miljöfrågor. Alltså bara, vad kommer hända med miljön? Alltså, för han tänker ju inte långsiktigt liksom. Han tänker ju bara på sig själv. Så det är 4 år han som sitter liksom. Jag tycker verkligen det ser ut som att, alltså, eller jag tänker så här. Det känns som att hela IQ-nivån i USA bara sjönk. Alltså just den dagen. Och det var liksom så här, det är någon jävla fritidsgård där borta på andra sidan jorden. Liksom. Att det känns som att alla andra, alltså västländer och så framförallt väl. Alltså som vi ser reaktionerna på, alltså det är ju Europa liksom. Där ser man så här, det känns som att det är alla vuxna, alla som liksom förstår, intelligenta människor som har lite innanför pannbenet. Men sen så fort liksom, man kommer över till andra sidan, nej då, i USA, där är en jävla fritidsgård, det är en jävla dagis. Alltså, för jag känner så här, alltså,
Alltså hur går det till? Men det är samma sak, alltså mamma sa det igår också att liksom, det har ju varit 3 grejer nu som var, liksom, har varit konstiga den senaste tiden. Det var ju liksom att var det att SD, alltså att de tog så stort, det är ju ett tag sedan nu. Men alltså sen så hände ju det med Brexit. Där, alltså opinionsmätningarna visar ju inte att det skulle alls hända, man kan inte lita på opinionsmätningarna. Nej, verkligen inte. Nej, och samma sak var det nu, de visade att liksom Hillary skulle vinna. Men så bara, fuck det. Ja, alltså, och han vann ändå rätt stort. Alltså om man kollar på de här elections så vann han ju ganska stort. Liksom. Men talet blev så, det var precis som att han hade vunnit liksom Oscar. Han bara stod där och tackade och bara tack så mycket mamma, tack så mycket. Men om vi tittar på Obamas tal, alltså det var mycket mer så här vill jag göra och jag tackar folket här, liksom inte jag tackar mamma. Han hade en liten del och han tackade. Ja, han tackar liksom hela familjen och han har liksom typ 5 barn. Ja, nej, vi lämnar ämnet om presidenten nu, känner jag. För att man blir bara upprörd. Vi tar upp någonting annat som man också blir upprörd av stället. Ja, fast det kan ju nästan kopplas lite till hur det kanske blir nu. Eller alltså det du sa med kvinnor. Ja, absolut, det var det jag tyckte också. Men vi ska prata om ideal idag. Och jag sökte upp då bara ideal, liksom synonym. Vad betyder egentligen ideal? Och då fick jag upp liksom att det betyder perfekt. Och jag tänkte, det är ju faktiskt så. Alltså det är ju så som man vill se ut. Alltså den perfekta kroppen och den perfekta... Vad folk anser vara perfekt. Ja, exakt. Och då kan man ju kolla genom tiderna. När det har varit liksom, om vi kollar först från typ alltså 1200-talet. Då var det liksom... där det började. Men ungefär, man har lite mer tankar kring... Ja, och då vet man att man ville ha smala axlar. Ja. Man vill ha en hög midja och ett symmetriskt ansikte. Vilket vi alla vet att, kanske man ser så här, ögonen är ju typ, men de sitter väl ändå symmetriskt. Men det gör de faktiskt inte, de är faktiskt ganska olika. Så där vill man ha det, det var ju på Egypten. Lite så här. Det kan man nog förstå. Jag kan tänka mig att det börjar där, man har ändå sett mycket liksom. Men sen när vi kommer till ungefär 1400-talet till 1700-talet, då var det att man skulle ha en rund mage. Man skulle ha ljus hy och stora höfter. Så då började vi då komma in på det här lite att man skulle vara lite större. Men det visar ju också på att man hade pengar till mat. Det var ju ändå bra. Men det jag tycker är mest intressant, det är när vi var inte små, men det är ju 1900-talet när vi föddes liksom. Då gick det så här upp och ner. Så först som början 1920-talet, då skulle man vara smal. Smala höfter, man skulle ha kort hår, man skulle ha liksom inga former utan en mansfigur. Inga bröst eller någonting. Liksom rak. Som en man liksom. Men sen så kom vi upp liksom 30 år senare, 1950-talet. Det var då Marilyn Monroe var där. Det är lite kurvig, man ska ha timglasform, stora bröst, man ser mycket bilder därifrån alltså, som ändå förvånar mig. Och det är det, då folk säger så här, alltså är det inte det här man är ute efter? Alltså det här med former. Exakt. För det har ju vi tappat nu, kan jag tycka lite. Ja, men det känns ändå som att vi kommer tillbaka lite till det. För nu på 2000-talet, nu är vi ju så här, nu är det verkligen, man ska ha smal mage, men samtidigt ska du ha stor rumpa, stora bröst, men du ska ha thigh gap. Jag får inte ihop det där. Om du ska ha stor rumpa och thigh gap. Ja, I'm sorry, men jag kan inte ha ett mellanrum när jag ska ha stora höfter. För med stora höfter ingår stora lår. I'm sorry, det är ett paket. Ja, så att antingen thigh gap eller inte liksom. Ja. Och så ska man ha de här stora fylliga läpparna. Ja. Men då kan man kolla på liksom Kim Kardashian liksom. Typ hennes kropp. Men jag känner inte något så här. Jag vill inte ha så stor rumpa. Jag vill inte ha så stora alltså så här, det är verkligen inte idealet för mig, även ifall det är ett stort ideal nu. Jag vill inte det. Men jag skulle vilja säga att i början där tyckte jag, eller alltså jag tycker vi har gått tillbaka lite till det med att även om folk föredrar, eller folk, kanske killar huvudsakligen, föredrar stor rumpa och stora bröst, så går ändå thigh och smal mage går före liksom. Det här att du ska vara lång och alltså smal och då, alltså grejen är, det är skitsvårt att få det här att vara jättesmal och samtidigt ha stort på andra ställen. För att alltså, det blir inte symmetriskt. Nej. Det är det som är idealet är nu, det är ju inte symmetriskt. Nej, verkligen inte. Alltså utan nu, och det är liksom så här, ska du vara lång och smal, då ingår det att du inte har kanske rumpa och liksom. Nej, det går ju inte alltså. Nej. Och det är liksom, och jag tycker väl att det är väl det som går före. Yeah. Men sen är det ju alltid liksom lite så här bonus om det är stor rumpa, stora bröst liksom.
Det känns som man har så mycket press på sig. Och jag är själv lång. Och jag känner jag hatar att vara lång. Alltså det är verkligen det värsta jag vet. Och samtidigt så är det liksom, jag har alltid hört i hela mitt liv att jag har ingen rumpa. Nej, jag har ingen rumpa för att jag föddes som en pinne liksom. Liksom lång och sen så är det ganska smal. Och då får man ingen rumpa. Men jag får alltid kommentarer. Men Bella, du har ingen rumpa och bla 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 bla. Det är som att det är liksom det viktigaste som finns. Det är att ha stor rumpa. Ja, men jag har ju hört ändå liksom alltså, jag umgås ändå med en del killar och då har jag fått höra av andra killar att några killar har sagt. De erkänner ju aldrig det själva liksom. Så har man hört så här att nej men den och den har snygg rumpa och hit och dit. Och jag tror faktiskt de kollar, om jag ska vara helt ärlig så om jag ska gissa så tror jag de kollar på det före brösten liksom. Det tror jag också. Det är rumpan går först. Ja. Ingen aning om varför. Det är rätt opraktiskt. Ja, faktiskt. Alltså, men jag bara stör mig på det. Alltså, det är så här... Jag kan ju säga att jag hatar ju att vara kort. Ja. Och det handlar väl om att det är extremt opraktiskt. Men sen samtidigt så... Alltså, nu låter det lite hemskt mot dem som är korta. Men jag tycker faktiskt inte det är så snyggt att vara kort. Men många tycker det är så här. Det är fint att vara kort. Liksom, och så. Men jag trivs inte i det och därför tycker inte jag det är fint. Nej, exakt. Alltså på det sättet. Det finns personer som är jättefina som är korta. Alltså det är absolut inte så jag menar. Utan det är liksom, men jag trivs i alla fall inte att jag är det. Jag hade gärna varit lite längre för att jag känner väl med att jag ser lite optryckt ut. Det är väl lite så. Jag känner mig som en flaggstång istället. Vi kan väl byta lite så att du får lite av min längd. Ja, vi delar med oss. Vi kan göra det. Ja, nej men alltså jag googlade innan då. Googla bara ideal, då kommer det upp massa annat typ, alltså de här skalen, du vet, ideal eller något ja. Men när jag googlade liksom dagens ideal, alltså det var lite spännande då för att jag trodde ändå vi hade faktiskt gått lite ifrån det. Att det är liksom det första som kom upp var, jag googlade inte på bilder, jag googlade alltså webbsidor. Webbsidor. Men då kom upp en så här bildsökning liksom. Och då var det ju en massa tjejer i bikini liksom, som hade enorma bröst och höfter och hade timglasformen. Och sen några av dem var liksom så här lite tunnare och hade thigh gap istället liksom. Men det var liksom så inte hälsosamt smalt ut om man absolut så. Inte. Och där var till och med en förvrängning på Mona Lisa, du vet målningen. Där hon hade blont hår istället för brunt och hade stora bröst och så vidare liksom. Och jag bara, alltså det är kanske det som är idealet. Alltså jag tror det hamnar mest hos tjejer liksom. Men jag tror man glömmer killarna ibland. Alltså de har ju också sina... Ja, alltså, absolut. Ja, alltså men om man googlar dagens ideal killar så kommer det upp bilder på tjejer, vad de ska ta bort och sånt. Gud. Så det var liksom så här, jag bara, jaha. Men man ser ju så här, om man är inne på Tinder till exempel, så brukar alltid killarna skriva så här: ja, jag är 1,90 eller så här. Bara för att de måste visa att de är långa. För då, alltså, det är så här, det är ett ideal att du måste vara längre än tjejen. Och det, jag hade känt jättejobbigt om mina föräldrar båda var korta och jag som kille skulle vara kort. Och jag känner att men så kanske man har en flickvän då som är 1,70 och man själv var 1,60. Alltså det är också ett sorts ideal och där kan man ju inte göra någonting åt det. Nej, tack. Det går. Det går men inte för killar är det ju kanske lite mer viktigt. Alltså. Ja, att vara lång, det är, liksom, det är viktigt så. Och sen har de ju det här att du måste ju ha sixpack och du måste ha det där V1 och du vet, snygg kropp liksom. Samtidigt som du var snygg i ansiktet, snyggt frisyr kittet liksom. Ja, alltså jag läste en artikel, alltså det är lite konstigt för att alltså alla bilder man ser på snygga killar. Alla ser likadana ut. Jag är med på typ så här lite nördiga killar, typ som har ett filfint utseende. Det är lite charmigt. Ja, eller hur? Det tycker jag. Alltså jag tänkte på det på ett tag sedan för att alltså jag är aldrig alltså jag kan inte relatera när folk säger så här: och kolla så snygg han är, eller typ den personen är skitsnygg, eller visar mig på kändis och bara han är så snygg, han ser så bra ut eller är söt eller så vidare. Och jag bara alltså jag blir liksom inte attraherad av sånt. Alltså jag vet inte varför. Har aldrig blivit. Det är för perfekt. Jag vill ha något lite mer fulfing. Nej, och sen så är det just det att jag har alltså insett det liksom att jag är verkligen så här. Jag blir attraherad av en personlighet. Sen så att personen ser bra ut, det är ju en bonus liksom. Men jag, alltså helt klart tror jag inte jag bryr mig så mycket om det faktiskt. Alltså nu låter jag som att jag är Guds bästa barn. Men alltså jag menar, jag liksom verkligen märkt det. Jag har aldrig kunnat relatera när folk säger så här: kolla så snygg han är, kolla Zac Efron eller vad heter de, Harry Styles.
Nej men alltså, Jag då fattar, när One Direction var populär. Ja, ja. Så har det varit såhär, nej, I'm sorry, jag kan inte relatera till det där. Nej. Har bara alltid varit så. Men jag läste en artikel i alla fall från DN. Och de skrev att liksom, det var en kille som hade blivit intervjuad. Och han sa att liksom, killar då förväntas vara macho, men ändå mjuka. Liksom, att de ska ändå vara så här. Om du ska lyssna och omtänksam. Och... Ja, och allt det här. Och kanske inte ta för mycket plats egentligen. För då är det så här, men han är lite blygsam och sånt. Men sen för att tjejer ska kunna se dem, eller killar för den delen, så måste man vara en bad boy. Alltså du måste vara en idiot i princip. Men det är då folk noterar den. Och noterar kanske ens utseende och så vidare. Och det liksom måste ju vara en jävla balansgång. Fy fan, ja. Och så är man världens liksom snällaste, man måste liksom vara för att ingen ser en annars liksom. Nej, vad hemskt. Ja, nej, men jag tycker ändå liksom... Alltså jag måste säga att det är alltid det, för mig i alla fall så har det varit lite så här svårt att ta kontakt med killar som liksom inte pratar så mycket. Men det är klart. Alltså för att just eftersom att jag inte blir attraherad av ett utseende så måste de öppna munnen för att jag ska kunna liksom tycka att de är bra på något sätt. Och då liksom, ja om det då är någon som är tyst ofta så blir det liksom, alltså det känns ibland som om man får pressa fram ur dem liksom. Ja. Men jag förstår att det kan inte är så lätt för att man ska då göra den här jävla balansgången på att vara macho, men sen så vill man ju inte vara en idiot heller, för att vem gillar idiot? Nej, för fan. Så där kan vi också säga ett ideal på det sättet hur man liksom ska bete sig. Och det är ju också för tjejer. Vi kan ju inte vara för liksom braggiga. Vi kan ju liksom inte skryta hur mycket som helst. Nej. Vi ska inte vara bitchiga. Men sen, och jag har också hört får man väl säga så att alltså att tjejer ska gärna vara liksom lite försiktiga, inte ta plats liksom och såna grejer. Men hur fan ska de kunna se mig då? Ja, men det alltså, man får se till att ta liksom, alltså så är det ju. Ja. Och även tjejer kanske inte behöver vara en bad girl då, om killar nu behöver vara bad boy. Alltså det är inte det tror jag på det sättet, men man måste ju verkligen uttrycka sig och höras. Ja, men det är det jag menar. Annars blir det ingenting. Nej. Men sen så kan jag, alltså det här kommer inte lite konstigt. Men jag umgicks mycket med killarna väl lite liksom. Eller gör fortfarande. Och jag trivs skitbra med det liksom. Alltså det har inget med det här med det är mindre drama och bla bla bla. Tjejer är så jobbiga. Det är inget sånt. Alltså jag gillar tjejer också. Alltså det är bara att, alltså jag har mycket killkompisar. Och det är lite kul för att då är det alltid så här, så blir det så jag vet inte hur många gånger har hört det. Jag har inte blivit så här kanske alltså kär eller så här attraherad av någon. Men ibland kommer en kille och bara, du är så jävla bra tjej. Du är nästan som en killkompis liksom. Så bara, jag ska vara tyst. Jag slutar prata med dig nu. Oh fuck. Men så här, för det blir så typ om man pratar mycket med en kille så bara, fan vad bra du är på att vara en typ killkompis fast i tjejform bara. Tack. Ja. Vad ska jag säga? Nej men alltså, och det är ändå så här liksom, det är så här att bara, men alltså du är alldeles för bra kompis, jag skulle aldrig kunna liksom gilla dig på det sättet. Nej. Så bara, Ja. nej. Alltså även om man själv kan inte tycka så man bara, okej. Det var leta någon annanstans då. Och sen så är jag tvärtom och måste så här börja prata med någon och bli kompis med den innan jag kan börja gilla den. Herregud. Jättekonstigt. Det är faktiskt väldigt konstigt. Men det ideal är bara fuckat egentligen. ja. Varför kan vi liksom inte... Jag tänker så här på H&M. De har ju en sån här grej att de har olika avdelningar. Jag gillar inte riktigt den grejen att de har olika avdelningar. Det här är för stora människor, det här är för små. Varför kan de inte bara göra storlekar som passar för alla? Kanske kan man väl ha likadana kläder allihopa. Och sen gillar jag det här. Alltså jag hade blivit så glad om jag sett ett skyltfönster där det stod en större docka, en mörkare nyans av hudfärg, en ljusare nyans. Alltså olika former, olika färger. Alltså så att alla skulle kunna passa i de här kläderna. Om jag hade gått och sett det så hade jag direkt gått in i affären. Jag bara säger, ett tips till alla er med affärer. Vill ni ha en kund? Ja, kör. Jag har hört det innan också. Så att liksom, det spelar också stor roll. Jag förstår att man har vita skyltdockor kanske som är alltså vita inte beige liksom, för att det är en docka. Alltså det är en docka liksom. Men jag förstår vad du menar och jag hade också tyckt att det hade
det har ju varit, för då får man se hur det ser ut på en person som har en mörkare nyans i hudfärg. Ja, det finns ju svarta sådana dockor också. Ja. Men jag vill Men ha att svart, det alltså skulle det är ingen vara... som är kolsvart. Nej, men jag skulle vilja ha att det skulle vara lite beige, det ska vara lite mörkare. Alltså, så att man kan se, och det visar ju också plagget på ett mycket bättre sätt. Och om det finns i flera olika storlekar så visar det på att det här plagget funkar inte bara för smala människor, utan det funkar för alla. Ja, men det håller jag med om. Det skulle vara lite större. Alltså det skulle vara större också, men de väljer ju alltid de smala och ställer skyltfönster. Alltså, och vad är det liksom? Ja, och jag tycker också det här, de flesta till exempel jeans, nu kan inte jag sätta mig in i era situation, men jag vet ju, för att om de provar eller gör jeans, då gör de ju ungefär från en modell. Modeller är minst 1,70 långa. Och de brukar vara ganska smala, så det är ungefär S. Hur går det då för er som kanske är 1,60 till 1,65 eller under det? Hur går det liksom om man kanske ändå är en S och så är det liksom 3 meter kvar på benen? I know. Jag kan ju säga att köpa jeans har inte varit min favoritgrej i mitt liv. Nej, det kan jag förstå alltså. För att jag har alltså jag har ju liksom ingen fast storlek så, för att det är olika överallt. Ja. Och oftast brukar det sluta med att jag går och köper så här stretch jeans, alltså typ så här, inte tights men sådana som du kan köpa i S och M liksom, och inte i de här storlekarna på längd och midja. Nej. För att det, alltså det går inte. Jag kan typ inte gå in på Levi's och köpa jeans, för att alltså det finns inte de storlekarna. För att alltså det går alltid så jävla bra, så kommer man så här precis innan rumpan och bara no. Nej, och det är liksom, och så samtidigt så här, då får jag köpa någonting som är kanske skitstort, men då sitter det bra, alltså den delen som är shorts, om man säger så. Sen allt annat blir pösigt, alltså där nere på byxorna och även nedre delen av låren blir också pösigt. Blir det inte liksom långt ner? Jävligt långt. Jag vet inte, alltså jag måste ju vika ut mina jeans ganska många gånger. Ja, och det tycker jag är dåligt. Alltså där skulle man ändå kunna anpassa liksom för att folk är kortare. Alltså jag har alltid velat ha ett par byxor. Alltså ett par vanliga jeans som sitter liksom, alltså tight så. Och sen så, att det sitter tight hela vägen ner. Alltså hela vägen ner till vristen. Och för jag har inte ett enda par som gör det. Nej, men med detta vill vi säga att man är ju helt okej. Man är helt okej även ifall jeansen inte passar. Nej, precis. Så även om man inte är jättelång eller så. Men med det så säger vi fuck Trump och jeans. Och ideal. Ja, eller hur? Nej, men som vi säger i Skåne. Ha det!
Med detta vill vi säga att ja, Man är ju helt okej. man är helt okej även ifall jeansen inte passar. Nej, precis. Även om man inte är jättelång eller så. Ja. Nej, Men med det så säger vi fuck Trump och jeans. och ideal. Ja, eller hur? Nej, men som vi säger i Skåne. Ha det!